Ja, nu kanske ni undrar vad det här är för någonting. Det är jag med. Det är en bil som jag var och hämtade igår. En Saab 99. Med ja, lite fix då, såklart. Men jag tänkte lasta av den i alla fall, så kan vi gå igenom den lite mer sen. Så vi ses om en stund. Så nu har jag då lastat ner Saaben. Men nu står han i alla fall här nere för sin egen. För sitt eget. Men nu har vi egentligen tänkt att göra i ordning släpet och köra in det. Och sen så kan jag göra en genomgång på den här då. Så där, då har jag lastat av Saaben. Ställde mig lite undan från containerna som låter så himlans mycket. Men vi ska... Jag har rullat bak den lite här. Så ska vi ta en titt på den. Jag har själv inte kollat super noga på den. Men jag vet att den är bra i trösklar. Var lite på något ställe, men... Sen så är det ju lite rost runt skärmkanter och dörrar och sånt. Men den var billig. Och så fick jag med ett par fälgar som jag tänkte visa som ligger i bagagen. Den startar och går i alla fall. Det enda som är väl att den har stått ett tag, så det läckte bensin ur för gasan, så är det några oringar eller om det bara är flottören som har fastnat i något lägerrör så att det läcker ut bensin typ. Vad jag fick sagt i alla fall. Men vi ska ta och kika på den lite mer. Här då, en Saab 99. Tvådörrars med dragkrok. Kan väl vara ett kul projekt kanske. Lite matt lack så där. Det är ju en ab då för att förtydliga allting. Men tonade rutor bak. Sportigt. En liten sportratt. Får vi se om vi kan få lite ljus här. Det var lite mörkt. Så där. En sportratt. Har gått. Vi ser, kan se 15 000 mil. Lite hängande tak här då. Och något skydd över. Nej, det var inget skydd. Får väl köpa ett nytt skydd, för det här har också gått sönder, ytterskyddet. Ska vi se om jag kan fälla bak stolen så. Här har jag själv inte kollat någonting. Så här ska det ju egentligen bara plockas ur och göras ren och lite sånt då. Men det är väl det mesta inne i bilen. Bara dammsuga ur och ha en golfboll där under och lite sånt då. Lite fränt med chok och grejer och hörnljus och lite allt möjligt. Men vi ska ta en kik i motorrummet också. Där gissar jag att dansbaken kan göra, kanske. Här är också lite att rengöra då, såklart. Men som sagt, den startade igår. Det var här någonstans i förgasaren som det läckte bensin. När vi försökte provstarta den igår. Och det är lite fränt när motorhuven öppnar så här. Det är ju lite ballt faktiskt. Men jag tänkte väl, jag kör fram den till garaget, så får jag väl rensa ur det som ligger i bagagen lite sånt. Det som låg i bagagen var ju de här fälgarna. Ser ut som fotbollar typ. Får de väl avgöra om de är snygga eller inte. De är lite speciella. Men jag tar och rullar fram den till garaget, så ska jag ta och städa ur den lite grann. Nu har jag ställt fram Saaben här framför porten. Jag har ställt fram en låda som jag tänkte slänga allt skräp i också. Så det, ni får väl kolla och se vad mycket skräp det kommer bli. Jag kör på helt enkelt, så får ni kolla på. Så häng med. Ja, det blev en del saker här. Jag rev ut
bagagemattan. Och så var det first aid kit, varningstriangel, en domkraft, lite ja, allt möjligt, hjulbult, förlängningskablar, någon bräplanka. Sen i den här lådan då var det ju lite skräp, filtar, borstar, sen var det något besiktningsprotokoll tror jag. Lite sådana grejer, men nu är det ju väldigt mycket skräp här i också som ska ja, borstas upp och lite sånt då. Så jag tänkte väl att jag gör det också. Får den lite snyggare och ren, bort från allt barr. Dammsuger lite snabbt invändigt och ja, gör den i ordning lite så helt enkelt. Så där, nu har jag grovstädat den lite grann, bara dammsugit i stort sett, dammat av. Är lite spindelnät som sitter, lite blåvitaktigt, så vi får se. Men det bör nog gå bort med något medel. Det är väl planen att ta ur sätena och sånt egentligen senare. Och sen, en ångtvätt hade ju inte varit fel, men det har jag ingen. Så det får vi se om jag skaffar en eller lånar eller någonting kanske. Och får göra i de andra bilarna också. Men nu är väl planen egentligen att försöka få in den här i garaget. Kanske köra en liten snabbtvätt på den först i och för sig. Som ni också kan få kolla på. Det kan ju vara kul. Men jag ska ta och plocka undan allt det här. Mattorna ska vi rengöra också. Den ska vi dammsuga. Och lite andra saker ställa in och sådär. Men jag kommer köra en tvätt på den också. Så får ni kika på det också. Se hur det blir. Så vi kör på det. Nu har jag förberett alla medel som jag ska använda. Jag kommer då börja med en avfettning, Sonax Extreme. Och sen kommer jag köra på, innan jag tvättar av, så kör jag på en alkalisk avfettning från Sonax. Sen kommer jag spola av den och köra den vanliga foam-tvätten som jag gjort innan. Men häng med så ska ni få se vilken skillnad det kommer bli. Nu har jag spolat av lite grann, kommer fortsätta med det, men ni kommer få se sen när jag kör med foamen och kommer skrubba av det mesta. Det är fortfarande lite som sitter, det mesta lossar ju, men det är fortfarande lite som sitter kvar. Nu ska jag då köra över med foamen och sen skrubba för att få bort allt som sitter hårt. Vi kommer köra med Sonax Snow Foam och en svamp för att svampa in det hela.
Men så där. Nu har jag spolat av den. Som ni såg i slutet så lossade slangen från högtrycken. Jag bara spolade av lite lätt. Men man ser fortfarande det är lite svart. Så här då på taket och alla andra ställen. Men som ni såg på bagagen i alla fall, här var det ju en stor smutsfläck förut. Inte längre. Nu är det lite smart fortfarande. Men ni ser, bara den blir blötlagd bilen så ser den mycket trevligare ut. Och här då på taket fortfarande svarta fläckarna som jag pratade om. Men bilen då, om den väl är polerad så kommer den ju se ut som den här blank och fin här inne då. Nu hör jag tydligt att det läcker luft någonstans här i fälgen. Där inne ser man, det bubblar lite. Ja. Så där då, då har vi tvättat bilen, rengjort den, grovrengjort den lite grann i alla fall. Det här är väl egentligen det första jag vill göra med en bil som jag köper. Att göra rent den och få den lite fräsch och så blir det alltid lite roligare, en motivationshöjare. Har ni något tips på bra medel som löser upp sån här gammal mossa och grejer? Jag tror väl egentligen att något av de medlen jag har ska väl egentligen göra det, men det låg inte på tillräckligt länge kanske. Jag var lite för snabb, men har ni några bra medel så kommentera gärna det så ska jag, kan jag eventuellt testa det om det försvinner. Men jag hoppas att ni vill följa det här projektet också. Det blir väldigt många projekt, men det här inte super mycket på den att göra. Plocka isär förgasaren, byta lite o-ringar i den kanske och så. Hål i avgassystemet och sen gå över alla bromsar såklart. Den har ju stått ett tag, men annars så tror jag att den kommer gå igenom besiktningen när allt är fixat. Och då är den skattebefriad. Det är en 1977. Två dörrars med dragkrok. Ja, det var väl allt för idag helt enkelt. Men jag hoppas att ni vill kolla på nästa avsnitt också. Så ses vi då. Hej då!